Vi ska titta lite grann på polynomer. Vi har ett polynom px, det är lika med x plus 1 i kvadrat gånger x minus 1 gånger x minus 1 i kvadrat plus 1. Då frågan är i hur många ställen det här polynomet skär x-axeln. Och om jag ritar en koordinatsystem så här. X där och U där. I hur många ställen den passerar x-axeln. Och det här man kan titta, om man tittar på den. Här vi har en, alltså det betyder att alltså polynomens värde, det ska bli noll. Det här det kan bli noll, det här kan bli noll och det här kan bli noll. Men detta, det är alltså alltid en positiv tal i det reella talsystemet, alltså som jobbar här. Då den behöver inte skära x-axeln om vi har reella tal där. Och då vi ska titta på det bästa, man kan titta på grafen för den här funktionen. Och jag tror att den kommer att skära bara där och där. Men vi ska försöka motivera det. Och jag matar in, trycker på U-knappen och matar in funktionen som det står där. Sen vi går till knappen graf och tittar på grafen. Grafen kommer att se ut så här. Den kommer att gå upp till minus 1, sen ner och sen från 1. Det går uppåt. Det blir alltså i två ställen grafen kommer att skära x-axeln. Men vi ska titta på det. Okej. Okay. Då man har sagt på hur många ställen korsar funktionen x-axeln. Ja. Den korsar x-axeln i två ställen. Det vill säga för x lika med minus 1 och x lika med 1. Då alltså u blir lika med 0. Men när vi har ett polynom och vi vill hitta 0 ställen, då betyder det att vi sätter p av x lika med 0. Enligt faktorsatsen, om p av x är lika med 0, någon av de här faktorerna måste vara 0. Eftersom vi har en faktor, två faktorer och tre faktorer. Och varje sånt det kan bli 0 eller alla kan bli 0. Vi börjar med första. X plus 1 i kvadrat, det är lika med 0. Och det kan vara, det här kan vara 0 när x är lika med minus 1. Det kan inte ha något annat svar. Det här i princip x plus 1 i kvadrat, man behöver inte utveckla som till andra grads funktion. Eftersom vi ser att x plus 1 gånger x plus 1. Och det här har svaret, den blir 0. När den är 0, när den är 0. Då blir två stycken lösningar som sammanfaller. Man brukar säga att den har samma svar, alltså dubbelrot. Det betyder att x plus 1 lika med 0 och detta ger x lika med minus 1. Det här är ett svar. Om x är lika med minus 1, då det här parentesen det blir 0. Och den blir 0. Och sen gånger det till allt det blir 0. Nästa.
Det kan vara det andra faktorn är lika med 0. X minus 1 lika med 0. Detta medför x är lika med 1. Om x är lika med 1, den här faktorn blir 0. Och sen 0 gånger varje sak, det blir 0. Jag skriver här lite förklaring. Produkten av faktorer lika med 0. Varje faktor lika med 0 och lös. Man sätter varje faktor lika med 0 och sen löser det. Okay. Sen vi ska titta på alla nollställen. Det här det var där som UD är lika med 0. Alltså det, PX är lika med 0. Det var de två ställen som eftersom det andra tredje faktorn x minus 1 i kvadrat plus 1. Det blir alltså inte reella tal. Det blir en imaginär lösning. Vi ska se vad blir alla andra lösningar. Då vi i den här parentesen x minus 1 i kvadrat plus 1. Vi utvecklar den. Det här enligt kvadreringsregeln det är x upphöjt 2 minus 2x plus 1 och sen plus 1 till. Och den blir x2 minus 2x plus 2. Och det här är sista faktor som vi har utvecklat. Och vi sätter den lika med 0. Och sen löser ut det. Och det här är en typisk andra grads ekvation. Vi använder PQ-formen. Och den säger att x är lika med minus p delat på halv plus minus p halva i kvadrat minus q. Det är formen för att lösa. Här. Och då betyder det att framför x2 det ska inte finnas något tal. Och sen p det är det här talet som hänger ihop med x. Och q det är det andra. Därför x det blir alltid motsatta tecknet alltså. Minus 2 delat på 2 det blir 1. Om det är minus då blir plus. Om det är plus det blir minus. Plus minus. 1 i kvadrat det är 1. Och sen minus 2. Om det är plus där det blir minus där. Om det är minus där det blir plus där. X det är lika med 1 plus minus roten ur minus 1. Och när vi har ett negativt tal och vi vet att minus 1 det är samma sak som i kvadrat. Och då det betyder att man bara skriver en i. Alltså x det är lika med 1 plus minus i. Och där vi har två komplexa rötter. Två komplexa nollställen. Och det var svaret alltså blir svar. Polynomet har korsar x-axeln i två ställen och har totalt fyra nollställen. I princip man har fem stycken nollställen men fem stycken rötter alltså. Men eftersom det är grad 2, grad 1 och det här är också grad 2. Grad 2, grad 1, det blir grad 3, grad 5. Det blir 5, men de två rötterna sammanfaller. Det är dubbelrot och där vi har två imaginära tal. Och då svaret alltså blir, har
har rötterna. Eller man säger nollställen. X1, det är lika med x2, det är lika med första. Det blir alltså en dubbelrot då vi hade minus 1. X3, det är lika med 1. Och x4, det är lika med 1 plus i. Och x5, det är lika med 1 minus i. Då blir alltså 4 stycken nollställen finns för funktionen. Om man sätter in dem för de två, det här blir noll. För det här, den blir noll. För de två som är likadana, då den blir noll. Nu vi är klara med lösningen.